Ett SAS-plan tvingades vända om och landa på Arlanda under pågående färd på tisdagsmorgonen. Ja, det var ett dramatik här på Arlanda när ett plan som var på väg till Mallorca tvingades vända tillbaka hit och landa. Det landade här strax innan 8:30 idag på morgonen. Det var vid 6:30 i morse som det åkte därifrån. Det var ett SAS-plan på väg till Mallorca. Och när planet var ungefär över Fyn så signalerade planet att det var ett tekniskt fel, vilket gjorde att piloten valde då att vända om planet och åka tillbaka till Arlanda där man landade då 8:30. Det där gör man ju liksom en bedömning enligt de säkerhetsrutiner vi har. Mm. Och vissa tillfällen ska man gå ner på den flygplats som är absolut närmast. Ibland kan man göra den bedömningen att man kan flyga tillbaka till Arlanda då för att man kan byta ett plan så att passagerarna kommer iväg till sin destination. Mm. Så det är beroende på situationen vilken bedömning man gör. Vad som är fel eller vad som var fel på planet, det vet man fortfarande inte. Jag pratade nyss med SAS och enligt dem så håller man fortfarande på att säkerställa vad det var. Nej, alltså det kommer man ju titta på nu när planet står på backen. Så. Passagerarna på det här planet, de fick då alltså vänta på ett ersättningsplan och alldeles nu ungefär om 5 minuter. Klockan är runt 20:10 nu på förmiddagen. Och då ska de alltså få åka iväg igen. De har alltså bytt ett plan och kommer då få åka till Mallorca som var tänkt. Tidigare under dagen har delar av Arlanda flygplats varit avspärrade efter att man har hittat ett misstänkt paket i parkeringshuset utanför terminal 2.